Om man vill göra animerad film så har jag valt en app som heter iMotion HD. Vi går in i appen och väljer New Movie. Här kan man välja att antingen iPaden tar kort med jämna mellanrum eller att man tar ett kort i taget och klickar av då. Men det ska ju vara 25 bilder per en sekund, så det blir väldigt mycket kort om man ska ta manuellt. Man kan också ändra intervallet för hur lång tid det tar emellan man tar kort, ner till en 25:e sekund. Och om man jobbar med förskolebarn så kanske man ska ha en 3 sekunder för att de ska hinna flytta undan sina fingrar. Men jag prövar med den här snabbaste och trycker på start. Och här ställer jag in så jag hittar min tomte. Så. Och trycker på start. Och där stoppar jag. Och där har jag min lilla bild då. Jag väljer att exportera den. Och till Photo Library. Och nu kommer den ligga som en film i mina bilder. Och där kan jag då plocka in den i iMovie eller något annat program där jag kan fortsätta att bearbeta den.